Bravantias New Icon pedalhinkar finns i många vackra färger och storlekar. Den här höga 30 liters pedalhinken har massor av kapacitet för en aktiv familjs hem. Ett utmärkt val för köket eller ditt hobbyrum. Pedalen kan hanteras lätt och det luktsäkra locket stängs sakta och tyst. Den stora öppningen gör att det är lätt att slänga avfall utan att spilla. Perfect Fit Brabantia-påsarna är färgkodade. Kontrollera färgkoden på insidan av din Brabantia-avfallshink för att vara säker på att du alltid har rätt storlek. Använd Brabantias Perfect Fit-påse storlek G med praktiskt knytband för denna New Icon-pedalhink. Fäst enkelt påsarna utom synhåll. Flytta med lätthet runt pedalhinken med det smarta handtaget i lockets gångjärn. Den uttagbara innerhinken av plast är lätt att rengöra. Den halkfria botten ger maximal stabilitet och förhindrar skador på golvet. Den här New Icon pedalhinken har en extra stor kapacitet på 30 liter. Den har en diameter på 29,3 cm och ett djup på 38 cm. Med locket stängt är den 67,9 cm hög och när den är öppen är den 93,6 cm hög. New Icon pedalhink finns i olika färger och storlekar. Den är designad för daglig användning och har 10 års Brabantia-garanti och service.